Yo, what up? Kolla hennes rumpa. Fan vad du putar med rumpan där. Ja. Herregud. Jag gillar att vara med på film. Vad sa du? Den gillar att vara med på film. Den gör ju det tydligen hela tiden. Idag så ska vi åka till Ikea för vi har verkligen inget annat för oss. För att vi planerade dagen så att det skulle vara fint väder. Det var inte fint väder. Och då blev det liksom, vad fan ska vi göra? Så ja, det är det som händer idag i alla fall. Men du som kollar nu, det är så här. Jag och Evelina och en liten släng av Jespers hjälp. Vi har gjort en fet video som kommer komma ut när jag når 4000 prenumeranter. Så dela kanalen, sprid den, gör vad ni vill. Den videon kommer inte ut förrän vi har nått 4000 helt enkelt. Så då har ni någonting att se fram emot i alla fall. Och jag ser fram emot att se vad ni tyckte om den, för den är riktigt jävla tuff. Så jag ser fram emot att lägga upp den när vi når målet i alla fall. Och Evelina tyckte också den var helt okej. Eller vad säger du, rumpa? Jajamän. Så nej, vi drar väl helt enkelt ner. Evelina kanske vill säga hej. Vill du kanske säga hej till folket? Hallå. Vilka jävla fina skor du har. Är de nya eller? Ja, det är de. Åh för fan du. Ja, det här är outfiten idag i alla fall för mig. Och vi kör den nya gimbalen som vi har fått i alla fall. Alltså jag gillar denna. Ja, du har fått den. Och den lilla flickan, hon vi börjar uppe nerifrån. Evelina kör nya, nej. Och jag har ingen aning vad det där är för byxor. Det är och... inte byxor. Vill du säga vad du har för tröja? Okej. Ja, jag trodde du skulle få med den också. Nej, men det är Calvin Klein. Ja, det är Calvin Klein. Tufft. Nej, men ska vi dra då? Ja. Okej, nu kör vi. Det är låst! För att... Jaha. When I used to be young and free, I remember her like it was yesterday. She was so beautiful to me. In my mind sometimes I run away to this time back in history. She reminds me of the summertime way back in 2003. Hey, she was a cutie in a sundress. I told her I just had to confess. I got a crush on you, darling. Them long tan legs got me falling. Friheten. Ja, det är en billig frihet. Ja, gratis. Ja, vad sa du? Det är gött. Jag har hittat världens godaste soffa. Den är hur lång som helst. Kolla soffan, alltså den ser ju hur skön ut som helst. Verkligen. Uff, tänk om man hade en sån. Vad är Evelina? Hittar du någonting du vill ha? Ja, vadå för något? En liten bänk. Jaha, fan vad nice. Okej, alltså det finns verkligen ingenting här på Ikea. Vi har varit här för många gånger och aj. Vi ska väl se om vi kan hitta någonting till Evelina nu och sen, alltså vi får dra. Jag ber om ursäkt för det här. Vad har du hittat? Såna här. Uh-huh. Det ser jättemycket. Nej. Men det är liksom såna här som man sätter i kanten på gardinerna istället för att behöva sy dem. Okej. Okay. Du älskling? Ja. Det finns inte så mycket här att filma. Jag vet. Men vet ni? Jag ska köpa dekorplast och sätta på mitt skrivbord. Och... ni kan ju få se på det här, för att det finns en chans att det kan bli jäkligt förbannad. Och fult. Ja. Ifall den bara var lite större. Mm. Nu är den inte större. Va? Nu är den inte större. Nej, för den jag vill ha på mig, det finns ju aldrig. Nej. Och när du väl vill ha den så är den slut... vad heter det? Slutköpt. Ja, direkt. Den är skitliten, den kommer se jättemesig ut. Som dig. Tack. Jaha, vad har du nu köpt? En massa. Ja, du tyckte vi behövde det? Ja. Jaha, okej. Okay. Ja, då får du ha det då. För att den här ska ligga under köksbordet. Och den vi redan har under köksbordet. Den ska ligga under vardagsbordet. Okej, okay, om du säger det så. Det blir bra. Ja, det får vi hoppas. Trust me. Ja. Annars är det bara... Vad fan var det? Jag försöker göra saxljud. Jaha, så. Visst var det fin? Fan är det ens? Ljus? En vas. Ja, han vas. Men du, jag tycker någonting som matchar din personlighet. Ja. Den. Tack. Japp, den matchar din personlighet. Det är okej. Vad sa du? På Ikea har de fåglar. Ja. Jag tvivlar på att det hörs faktiskt. Hans, håller du kolla på utemöbler till vår balkong? Nej, för det har vi redan. Ja, okej. Okay. Utedekorationer då? Möjligtvis. Du kommer slå någon med den mattan snart. Jag ska sova mattan med dig. Kul va? Ja. Ja. Hej! Hej! Det fanns typ ingenting där borta. Nej, jag vet. Eller bakom dig menar jag. Så vi ska gå till Media Markt för jag vill kolla på en ny kamera.
Oh. Ja, för jag är avis på alla ni andra som har bra kameror. Jag har skit. Så vi har liksom den här. Så vi ska gå in där. Vi älskar inte det stället som jag sa i förra vloggen eller något sånt där. Det blir säkert skit på. Älskling, leker du med snoppen? Fy fan alltså. Alltså det är ju den här kameran jag vill ha. Det är bara den. Fast med 3 i. Detta är den näst bästa. Så jag vill ha den som är bättre än denna. Den är helt super verkligen. Vi är hemma! Ja. Vad gör du? Du ser som typ Agda. 87. För du går runt och håller dig på ryggen och sånt där. Ja men fan skitont. Jaha. Inte bra. Jag vill knäcka ryggen när jag går. Nej. Ah, okej. Okay. Vi var på Mediamarkt. Vi kollade en kamera. Eller jag kollade en kamera för att... jag vill ha en ny kamera som faktiskt kan filma bättre. Och visst, jag var jättesugen på att köpa den. Det var jag. Men sen, alltså, hade jag köpt den så hade jag bara ångrat mig i slutändan. För att det var inte den kamera jag ville ha. Och min impulskontroll var inte den bästa. Så jag stoppade mig så jag köpte ingen kamera för i sådana fall... Vad gör du? Man brukar sitta på toan. Och så nej, det blev ingen ny kamera. Men det var inte långt ifrån. I sådana fall hade det blivit en Sony A7 2i. Men jag vill inte ha 2i. Jag vill ha 3i. Och den kameran. Den kameran är sjuk. Den är sjuk alltså. Men har ni kommit så här långt in i videon så får ni inte glömma bort att sprida kanalen. För vid 4K så kommer en riktigt fet video. Alltså det är... Den är sjuk. Den är sjuk helt enkelt. Evelina är med i den. Det är ett stort plus. Jag är med i den. Ni kommer inte bli besvikna i alla fall. Det lovar jag er. Hej! Hej. Var det gott? Ja. Var det nummer 1 eller nummer 2? Nummer 1. Number 1. Du Agda. Åh. Vad vill du äta då? Smördeg med Nutella. Jag tänker Kina mat, men smördeg med Nutella funkar det också. Har du så ont? Ja, faktiskt. Det är inte bra. Alltså det är nästan så jag faktiskt vill gråta lite på allvar. Fan vad ont gör. Vi har en spikmatta. Jag vet fan vad som hände. Satt i bilen och sen efter det så hade jag fan skitont. Du får sluta sitta i bilen. Ja, förstår i bilen. Ja. Så det som ska hända nu är att när hon mår lite bättre i kroppen och kanske inte har så ont i ryggen så ska vi, eller hon, ska sätta fast den här dekorplastsaken på sitt skateboard. Och sen efter det så ska väl vi äta helt enkelt. Så vi får ju se hur det där med plastgrejen blir. Det kan bli fett nice. Ja, men vill du slå på kameran så de kan bara få ett hopp medan du äter godis och vila upp dig så du kan fixa det där sen. Ja. Ja. Det är dags, det är dags, det är dags igen. Du, försök inte. Du försöker vara någon du... Ja, det. Så jag behöver en ny kamera, det här det går inte. Oj, oj. Jävlar vad fint, måste man göra så? Eller vill du bara göra så? Jag måste ju ha ren yta om jag sätter på plast. Åh, jag går till. Åh, jag går till. Satisfying. Satisfying. Oh, fokus is the shit, va? Ja. Är det någon som känner någon som jobbar på någon häftig kamerabutik som kan ge bort kameror så är det bara att säga vad jag finns. Bara glömma imitera en kamera. Ja. Wow, wow. Ja, nu gör vi åt fel håll. Det är du som gör åt fel håll. Varsågod. Tack. Jag är snäll idag. Ja. Ja. Är det därför du går och köper mat så? Nej, du går fan med mig. Ja, men fan, jag kan inte ens gå. Nej. Kommentera, krya på dig. Hon behöver lite bombkärlek. Kärleksbomb heter det. Bombkärlek är något helt annat. Dra av den. Det där såg ut som något helt annat. Ja. Så till det här behöver hon en skrapa. Ja, det där ser ju... Det kan se bra ut. Men det kan också se jävligt konstigt ut. Det luktar plast. Ja, konstigt. Du ser väldigt fokuserad ut. Jag är fokuserad. Jag måste tänka. Ja. Det brukar inte bli bra när jag gör. Nej, jag vet. Du brukar alltid avsluta grejer som är halvdant. Och sen går du och lägger dig. Men jag blir arg. Ja, precis.
better days when I used to be young and free. I remember her like it was yesterday. She was so beautiful to me. In my mind sometimes I'll run away to this time back in history. She reminds me of the summertime way back in 2003. Hey, she was a cutie in a sundress. I told her I just had to confess. I got a crush on you, darling. Them long tan legs got me falling. And I know, and I know. Sådär, ja, hon har kommit en liten bit nu på sitt lilla marmorbord. Det blir fint, gumman. Alltså jag kan bara säga så här att det inte är det lättaste. Nej, jag förstår det, men det ser bra ut. Och grejen är också att jag mätte inte på sidorna, för jag orkar inte. Du, det behöver man aldrig göra. Man ska köpa morfo. Gud, visa baksidan så rätt. Ja, men gumman, den här lilla kanten kan vara på baksidan. Ja, det var ju det jag sa också. Ja, det är skitsamma. Det är skitsamma. Hur är det med ryggen? Det gör ont. Det gör ont, men det går. Du har klarat dig rätt länge, men du börjar bli van. Ja, faktiskt. Jag är stolt över dig. Tack, och tack för hjälpen. Ja, det är lugnt. Det underlättade dig mycket. Ja, jag förstår det. Så efter du har gjort detta så ska vi fixa mat. Ja. Jävla gott. Ska det bli gott med mat? Ja, jag är hungrig. Ja, du är helt klar nu. Ja. Nice, va? Det blir snyggt. Ja. Ska de få se den då? Ja. Bra. I remember her like it was yesterday. She was so beautiful to me. Så här har vi Evelinas kamera, hennes dator, hennes nya board. Jag har faktiskt en till kamera. Oj, oj, oj. Ja, men fucking expensive här, va? Det gjorde du väldigt bra. Ja, men det blev bra för att du hjälpte mig. Ja, det är med. Ja, det var den videon i alla fall. Det här var den kortaste och hoppigaste videon jag någonsin har gjort, tror jag. Men jag ville i alla fall ha någonting så ni kunde kolla på. Och varsågod! Så nu ska vi gå och käka lite kinamat och sen så ska vi fixa mat. Ja, vi måste fixa mattan först innan vi chillar med livet. Ja, just det. Ja. Så det... Va? Men det gör vi efter maten. Ja. Ska du avbryta mig lite till eller? Nej. Inte? Nej. Ska hon vara tyst nu? Ja. Bra. Så, med det sagt, tack för att ni har kollat och glöm inte bort att få upp kanalen till 4000 för då får ni en fet video och så ni får det bästa nästa gång och så som alltid, peace out! Stop chasing the sun. That's right. On the run, we ain't done till we find what we want. So we can stop anytime we want. 'Cause we on the run, we ain't done.